kär i mig än Claes Göran. Har du kvar dina känslor för mig? För jag går hemma på fäbon och väntar. Och jag har kvar mina känslor för dig. Varför skriver du aldrig Claes Göran? Du, varför skriver du aldrig till mig? Vid din emigration till Amerika så fick jag ju löv att komma efter till dig. Men det är 30 år sedan som senast du skrev, så nu börjar jag gå och vänta på brev. Är du kär i vän och Claes Göran? Har du kvar dina känslor för ni? För jag går hem. Yeah.